Hej, jag heter Niklas Höglind och är musiker på Musik i Blekinge. Ja, fem snabba. Det är det kanske fem tips eller kan det vara fem funderingar? Jag vet inte, men ett litet hjälpmedel jag alltid har med mig är röstmemo-appen. Alltså röstmemo på mobilen. En fantastisk hjälp om man vill spela in idéer. Man kommer på en låtidé och det är så här för mig att låtidéer kommer oftast kanske när jag inte har planerat det, utan jag kanske är ute och går, jag sitter och ska soundchecka någonstans eller repeterar, jag håller på med någonting helt annat. Då kan det komma idéer som jag behöver spela in kvickt. Så röstmemo-appen, den har jag stor glädje utav. Ja, en annan utav de fem snabba är 8-strängad gitarr. Jag ska ta och visa upp huvudet. Det ser ut så här. Här har vi 1, 2, 3 bassträngar. 1, 2, 3, 4, 5 gitarrsträngar. Och det här lilla instrumentet, oj, nu håller jag på att riva ner saker här också. Det ser ut ungefär så här, eller ganska exakt så här ser det ut. Ja, det ser ut så här. Och det har jag använt i ungefär 12 år, snart 13 år. Och det låter på det här sättet. Väldigt användbart och ett instrument jag använder ganska mycket, förutom min vanliga gitarr förstås. Något jag är intresserad av är om till exempel ett instrument eller någonting annat är förknippat med en händelse. Bakom mig på väggen här så finns en sån händelse. Jag var i masten och tittade på Thin Lizzy, eller Thin Lizzy Not Band egentligen. Jag tror de hade de här korten kvar för att det var från en tidigare turné. Men i alla fall, var i princip samma band. Utanför festplatsen så träffade vi på Phil Lynott strax innan spelningen. Och naturligtvis pratades vi vid en liten stund. Man frågade någonting, blyg givetvis. Men jag vågade fråga om autografen och det enda pappret jag hade med mig, det var en tia. Och det var tur det inte var bara swish på den tiden. Hur skulle det gå? Jag bad honom skriva autografen och sen som nu för ett tag sedan så hittade jag den här tian igen. Jag tänkte att den måste jag rama in, för det här var en fantastisk konsert. Och särskilt minns jag också gitarristen John Sykes. En svart Gibson Les Paul custom och fullt drag. Otroligt bra. En annan, ska vi säga, vi kan kalla det för inte bara ett instrument utan delvis en conversation piece, är den här. En gammal Telecaster från 1971 med signaturer på. Jag vet inte om de syns där. Lite signaturer från Roy Rogers och Larry O'Neill. Men på baksidan så är det en signatur här uppe i hörnet. Där. Utav gitarristen i Queen, Brian May. Han har tydligen lånat gitarren någon gång när han har varit på turné under något jam och ristat in autografen. Inte i Sverige, jag tror det var i Turkiet. Det är kul. Något som också är roligt är ju naturligtvis att ha en gammal Vox wah-wah-pedal från 1966. Den, ja, man kan säga wah-wah-pedalen gjordes mest känd genom Jimi Hendrix. Och han lirade garanterat på Vox från 1966, alltså de första året som wah-wah-pedalen kom. Att jag är gitarrintresserad, det måste man ju vara naturligtvis om man är gitarrist, tänker jag. Det har väl kanske inte undgått någon, men att också föra människor samman med samma intresse, det tycker jag är väldigt roligt. Och 2004 så startade jag tillsammans med Bitte Appelqvist Blekinge Guitar Club. Och tanken var att föra samman människor med samma intresse, gitarrnördar ifrån hela Blekinge. Men det finns folk ifrån hela Sverige och en och annan utomlands också. Men framförallt blekingska gitarrister och gitarrnördar finns nu i ett litet nätverk och numera på Facebook-sida. Och under årens lopp så har vi haft ganska många träffar, events, konserter, clinics och resor till gitarr
mäss och gitarrshow. Det tycker jag är roligt. Ja, att sitta och spela, det tillhör ju naturligtvis den dagliga rutinen. Och bland annat så kan man spela in sig själv med ett... ska vi se, ta fram här. Med hjälp av ett program som heter Ableton Live. Ett av mina absoluta favoritprogram. Vi kan spela in och se hur det kan bli. Om jag kompar först en runda. Och så spelar den här till. Och jag har det som bakgrund och öva till. Ja, ungefär så där kan man hålla på och improvisera och ha kul. Tack och hej!